Här kanske jag kan försöka göra det jag ursprungligen försökte göra. Oh shit! Oh, hur såg det här ut för dig? Ja, du bara föll ner, alltså den är tiltad fucking 90 grader. Undrar om det är bara för oss det här är. Eller om det här är hopp, om det här är typ server side på något vis. Det verkade ju vara lite client side tidigare, men nu verkar det vara fairly consistent av oss. Alltså. Oh fuck. Oh shit. Du kör bara iväg med den nu. Bara, okej. Okay. Oh shit. Undrar vad som händer om man kör in en sån här framför tåg. Ja, oh shit, kan vi inte knuffa en sån här framför tåget? Synd att den inte följde med där framme. Ja, oh, det var synd. Det var lite antiklimaktiskt egentligen. Yeah. Jag hade önskat på något. Jag hade... Yeah. Super fucking game mode typ. Ja, det var kul. Funkar inte så bra. Vad händer nu då? Ah, oh, shit! Jag är inte... Jag var fucking... fucking... What the fuck? Jag vet inte vad som händer. Jag är inne i den typ, i fucking mekanismen. Jag är väl en del av maskinen nu. Det man kommenterade han just såg. Ja, bästa stegen är ju typ. Tänka sig att man betalade typ för fucking 60 euro för det här spelet alltså. User left your channel. Oh.